Tack Linda, vi ses om en liten stund. Då ska vi prata om snö i norr och snö på väg i söder. Men först ska vi konstatera att det är en historisk dag i Australien. Mm, eftersom samkönade äktenskap nu äntligen tillåts i landet. Många av er minns säkert det här virala klippet när den australiska parlamentsledamoten Tim Wilson friade till sin partner. Och fick ett ja mitt under en debatt i parlamentet. Ryan Patrick Bolger, will you marry me? We'll put this. We'll chuck that in the memoirs and Hansard. Should let Hansard note to record that that was a yes, a resounding yes. It was a yes. Congratulations. Thank you, Speaker. Well done, mate. Well done. Ja, det är lika bra att ha det on tape, eller hur Peter? Ja, det där var ett tag sedan. Men först nu så tillåts alltså samkönade äktenskap i Australien, och det hände en del grejer i natt. Ja, det råder något av en riktig bröllopsyra. Så här ser det ut just nu i Australien på många, många håll. För äntligen, det här är någonting som folk har väntat på förstås. Och en som bor och lever och arbetar i landet är Carrie Söderberg som är frilansjournalist. Håller till i Perth som är på Australiens västkust. Vi säger god morgon svensk tid och så har vi väl lite frågor. Mm, hallå Carrie! Ja, god morgon, god morgon. Hej, beskriv. Hur är stämningen i Perth och Australien idag? Ja, det har varit en helt fantastisk morgon som började med midnattsbröllop från ungefär en minut strax efter midnatt. Par från väster till öster till norr som har sagt ja efter många, många år tillsammans. Bland annat ett friidrottspar som började sin ceremoni ungefär en halvtimme i upptakten till midnatt. Och strax därefter 12.01 så sa de ja till varandra. Och det här är en historisk dag i Australien och det har varit en enorm lycka och väldigt många vackra och berörande tv-klipp och nyhetsinslag och människor på stan som pratar om det idag. Vägen fram till idag eller i natt, hur har debatten låtit i Australien, Carrie? Ja, det har varit en bitvis ganska hård debatt. Det här kom sig ju av att premiärminister Malcolm Turnbull, som alltid har stött samkönade äktenskap, tyvärr då är premiärminister för ett väldigt konservativt parti som var väldigt tudelade i sina vad de faktiskt ville med det här. Och till slut så bad Malcolm Turnbull om att få ha en postenkät. Man skickade ut en väldigt dyr postenkät till hela australiska folket. 80% av de som var röstberättigade besvarade den här enkäten och 62% sa ja, vi vill att det ska vara samkönade äktenskap. Tyvärr så under den här debatten så var det ganska hårt klimat och väldigt obehagligt för väldigt många samkönade par som har barn som bemöttes väldigt illa i både press av politiker och i samhället. Men även på ja-sidan så var det väldigt ganska starka känslor och det var som ett par i Melbourne beskriver, Ron och Anthony, som har varit tillsammans i 30 år. Ja, de önskar, de var så glada att det här har hänt, men de önskar att vi inte hade behövt ha den här hårda debatten för det har skadat dem så mycket för just det som de har fått uppleva genom den här debatten. Men de har planerat sitt bröllop i 30 års tid och de kommer att gifta sig på samma sätt som möttes på college i Melbourne nu i år. Låter helt fantastiskt. Carrie, vad var det då som till sist avgjorde? Varför hände det här just nu i Australien? Jag tror att det var dags. Det var ju en ganska stark majoritet. Och enkelt så att det australiska folket ville det här och att det var dags att få igenom det. Och generellt sett, vare sig man är hos frisören eller man är på fest eller man pratar med vänner och bekanta eller på arbetsplatsen så har alla varit väldigt positiva. Det har varit i vissa delar av Melbourne och Sydney, till exempel från i västra förorterna av Sydney så är det ganska delade åsikter om det här. Så att det beror egentligen på kanske vilka förorter man har kollat liksom vad folk har röstat på. Innerförorterna starkt ja, regionala västra Australien starkt ja, vissa delar av Queensland lite si och så. Men generellt sett så 62% är ett väldigt starkt gensvar.
Tack för rapporten från Perth, Australien. Live med oss i Nyhetsmorgon, Carrie Söderberg. Ni såg bilderna från i natt när man alltså satte igång direkt vid midnatt efter lång väntan. Alltså bröllopsyra, finns det något mer härligt?